Anders också 1,5 till 2 sekunder. PR. Jensen 1 sekund. Säker. Riktigt god stil här. Super. Det var dagens insats. Jag sa att jag var väldigt stolt av det. Jag syns att det har gjort verkligen, verkligen gott. Det är snarare att insatsen och viljan var bättre i år än sist år. Gick också 2000 poäng bättre detta år än sist år. Med samma svömmer. Pass på sitt tack till alla BH-svömmer. Och också, eller Boris reserv egentligen. Faktiskt, det var helt klart Anders Svensson. Så han får en applåd. Att jag hoppas att allesammen har satsat fullt. Jag har snackat om det där i snart ett år. Vi må finna ut av det där allerede efter påsken. Då vill jag ha ett ordentligt svar från allesammen. Vem vill och vem vill icke? Vill man icke träna åder 9-10 gånger i UN så är det icke svömming man ska satsa på. Så det som syns att 5 gånger i UN allerede, det som har 5 gånger i UN nå, som syns att det är för mig, det må verkligen, verkligen tänka om. För då ska vi ha ett håll där alla tränar fullt. Eller satsar fullt. Det kan vara att någon icke kan träna månträning för att finna ut av någon annan ordning som man löper eller styrketräning, glav någon träningshäll. Alla som vill kommer få möjlighet. Så det handlar kun om deras egen inställning. Och jag kommer stamma upp lite. Och det är lite grundet att vi får så goda resultat. Så måste vi också bli lite mer stamma upp så att vi får fullt satsande svömmer på ett håll som jag har fått som mål. Så måste man ha 16 svömmer som tränar fullt. Annars är det helt dumt. Och sen är det bara fullt tack. 6-7000 meter. Ja, träning. Jag kan ta ett, snacka klart. Så jag tänkte bara säga att alltså, jag syns ni ska få lava någon show i afton, självföljande. Det tänker det, och ni är verkligen, verkligen förtjänt av det. Ni har fan med gjort en god säsong här. Ni kan gott ta en dag här med och dricka, det syns jag är okej. Gör sån här nu alltså. Pass på det, ni tänker fan lika gör det overkill. Det går faktiskt gör det, men alltså, tänk sån här nu att blir det, alltså, är det någon som skulle kasta upp om visst det går så långt? Så har ni i vart fall tappt 2 huvud, 3 huvud här. Men det är den som ska säga. Nej, det hoppar jag vet. Då tar jag det till Susanna.